Hej. Hej, en klocka till mig. Ja, absolut. Vad behöver du? En som visar tiden? Ja. Ja, det har jag borta. Kom. Ja. Okej, den här visar tiden alltså. Ja, den visar svensk tid. Ja. Reser du mycket eller? Ja, ganska. Okej, nej, men då har vi något här borta. Ja. Det fina med den här är att den ställer om sig lite och reser. Ja. Tränar du mycket va? Ja, jag tränar en del. Så du kanske haft en klocka när du tränar också? Jaha. Har vi här borta? Ja. En träningsklocka det här alltså. Den här klockan, den tårna kan du svettas med. Okay. Det här är det. Är bara att köra här. Ja, vad bra då. Absolut. Dyker du med tuber också eller? Dyker? Nej, dyker. Nej. Ja, det nu räcker det va? Är du i vatten någon gång? Duschar du eller? Ja, jag duschar. Får du behöva vara en vattenklocka? Garanterat. Då har vi här borta. Ja, ja. Tack så mycket. Varsågod så mycket. Hej då. Hej. Victor, fick du tag i någon klocka? Ja, då, för det stycken man ju faktiskt. Han har ju lurat dig, fattar du det? Nej, du är bra på det. Det är en sån här ställer om sig när jag är ute och reser. Ställer om sig dit jag kommer. Träningsklocka, med svett, hårsvett och kostym, vattentät. Så har jag en för Paris, New York och... Det är liksom, så måste man ha. Ja, det blir nog bra. Men du, vi tar lunch va? Du får bjuda på lunch idag.